inte över. Inhopparen Kenny Pavey han bara vara på planen i 2 minuter. Han serverades en läcker klack från Obolo och 2-0 AIK. Snacka om succé. Vänsterback John Tower har uttryckt ett visst mått av ogillande av Pavey, något Pavey själv inte bryr sig om alls. Nej, för mig det var ingenting, det var en gubbe jag spelar mot. Det såklart han blir inte nöjd sista match vi spelar mot en annan och han säger på tiden att han inte älskar mig, men för mig det spelar ingen roll. Det är bara en annan spelare, så om han spelar bra, om han inte spelar, det spelar ingen roll. Det är okej för mig. Hur slutar det och vem avgör?